Tänk dig att det ofattbara händer. Tänk dig att du förlorar din livskamrat. Är det inte då du behöver som mest stöd och hjälp? Är det inte då samhället ska fungera som smidigast för dig? Idag är det inte alltid smidigt. Det blir många praktiska frågor. Man ska stänga av prenumerationer, konton, flytta över abonnemang. Man ska förstå vad en bouppteckning är. Vilka ersättningar har man rätt till och hur ansöker man till dem? Hur kommer ens ekonomi se ut? Man oroar sig för sina barn. Berättar de verkligen för mig vad de känner? Får de det stöd de behöver från skolan? Man önskar att man hade pratat mer med varandra om hur den andra ville ha det. Hur vill de ha begravningen? Och hur ska arvet fördelas? Man upplever att samhället bara blir tyst. Massa kontakt i samband med sjukdom innan dödsfallet. Efter får man bara två opersonliga brev från Pensionsmyndigheten och Skatteverket. Man kanske behöver bli sjukskriven, men det finns ingen diagnos som passar. Du kanske inte vill ha en psykisk diagnos. Du har alltid varit psykiskt frisk och nu är du bara ledsen för att din fru har gått bort. Samhället finns inte alltid där när vi behöver det som mest. I det här projektet har vi fokuserat på hur vi kan stötta de som förlorat en nära anhörig. Hur kan vi finnas där för dem? Hur kan vi som samhälle ge dem bästa möjliga stöd? Vi har kartlagt målgruppens behov. Tagit reda på vad som funkar bra och vad som funkar dåligt. Vi har jobbat med de negativa upplevelserna och definierat vad vi kan göra för de efterlevande i form av en ny webb, myndighetsgemensamma utskick, en väg in i samhället i form av personliga möten och gemensamt stöd via telefon och chatt. Vi har också definierat vad vi kan göra genom att påverka lagar och andra aktörer. Till exempel utreder vi frågan att införa sorgedagar för att ge den efterlevande tid att sörja. På det här sättet skapar vi bättre samhällsservice genom att sätta medborgaren i centrum.